I den här filmen tänkte jag berätta lite om vilken typ av information man kan hitta om de olika exemplen som dyker upp när man söker i korpusen. Om vi tänker oss att vi söker på var bor, och vi kan säga att vi vill ha det med både stor och liten bokstav. Och vi kanske till och med vill ha det med olika ändelser. Vi kanske vill ha lite fler träffar per sida. Vi kan ta 100 träffar. Så fick vi 581 träffar på olika former av det här ordet. Och allra först så kan man se här då att vi får olika grupper av exempel från olika underavdelningar, underkorpusar. Och här är då skolböcker i somaliska från 1970-talet. Och här har vi skolböcker i somaliska från 2001. Sen har vi lite samhällsinformation. Vi har skolböcker igen i samhällskunskap från 1970-talet. Vi har lite texter om språkvetenskap. Vi har texter från berättelser av olika personer, skrivna av olika personer på en webbsajt som heter Somali Faces. Vi har skolböcker igen, samhällskunskap från Herr Geiser 2001, och vi har skolböcker här igen i läroböcker i somaliska 2010, och vi har webbaserade nyheter. Så att de här olika rubrikerna talar om vilken typ av text det handlar om. Och om man klickar på ett visst exempel så får man ytterligare information om just det exemplet. Först får vi då reda på att det kommer från den här samlingen av skolböcker i somaliska språket från 1970-talet. Men sen får vi också titeln på just den boken som exemplet kommer ifrån. Så det här exemplet kommer då från boken Somali Fasal Kawat från 1973. Så kan vi se här. Och exemplet finns på sidan 22. Sen finns det två stycken olika webblänkar här. Källa står det där. Då kommer man till hela dokumentet. Och en sådan källa finns det för ganska många av texterna. Men för några texter så finns det också sidkälla. Om man klickar på den här då länken så kommer man direkt till den sidan där den här texten, där man då kan läsa den här texten. Så att ja, här kan vi då se just den där sidan. Och här har vi då exemplet Babur. Här nere finns en form till. Om vi går tillbaks så kan vi ju se här då att även den formen dyker upp här på samma sida, sidan 22. Om vi klickar vidare så har vi sedan samma bok för sidan 54. Och sen har vi samma bok igen, sidan 54. Men sen har vi en ny bok här då, sidan 8 i en annan bok. Fast det ser faktiskt ut att vara samma bok. Okej. Så exemplen kommer inte alltid i sidordning, utan det är lite omkastade exempel. Det är fortfarande samma bok, sidan 42. Vi fortsätter att klicka här. Så får vi se om det blir någon annan bok. Nej, det är bara den boken som använder det här ordet då bland skolböckerna från 1970-talet. För i korpusen så finns det 5-6 böcker
Men då använder inte de det här ordet av någon anledning. Om vi går vidare här till den boken eller den serien av böcker som är utgiven 2001 så har vi här ett exempel då från andra klass och sidan 31 i boken. Och här finns ju då inga länkar tyvärr eftersom de här böckerna inte ligger på internet. Men däremot om man råkar ha boken själv så kan det vara intressant att veta att det är på sidan 31 om man vill titta i boken och se texten i sin helhet. Klickar man vidare här då så bör det dyka upp här, årskurs 4, sidan 37. Här har vi årskurs 5, sidan 84. Och årskurs 6, sidan 43 och så vidare. Om vi går till nästa kategori här så har vi då ett exempel från någon text som är utgiven i Amerika. Och om man klickar här då på länken så kommer man direkt till texten. Nu fanns ju ingen sidangivelse utan i så fall då så får man ju i den här texten med hjälp av sökfunktionen som finns för PDF-filer. Så får man då, nu ska vi se, texten finns inte kvar på webben tyvärr. Så därför hamnar vi istället på första sidan. Ja, det var ju tråkigt att texten har blivit borttagen från deras sidor. Ja. Om man fortsätter här då så har vi en annan typ av länk här. Då har vi en text som finns i ett arkiv i Rom. Och då kan man alltså inte komma direkt till sidan. Men man kan få upp hela texten och sen då bläddra själv till rätt sida. Och här finns tyvärr inte sidan angiven. Det är lite konstigt. Det kan vara något slags fel som vi kanske får undersöka. Ja, här däremot då så har vi ju sidan, men där har vi tyvärr ingen länk. Och här har vi ett exempel på somalifacis där man då kan komma direkt till den sidan där ordet förekommer. Jo, jag tryckte på fel. Här uppe naturligtvis. Sidkälla skulle jag trycka. Där, nu så. Då kommer vi till just den texten som det då handlar om. Det är en väldigt liten och kort text så att det är lätt att kanske hitta här själva ordet. Ja, där har vi det. Men skulle det vara så att det är en längre text så finns det ju då en sökfunktion i de flesta. Eller det finns ju en sökfunktion i såna här webbläsare så att man klickar då på Find där och skriver på ord så. Så får man då en markering här av ordet. Om vi går tillbaks till korpusen så tror jag att vi nöjer oss med detta.